Morgonen den 30 november 1939 inledde Sovjetunionens flygvapen massiva bombräder mot tätorter i södra Finland. Samtidigt gick den röda armén in över gränsen. Vinterkriget hade börjat. För Sverige kom krigsutbrottet som en chock. Man var rädd för att Sverige skulle bli nästa offer om Sovjetunionen skulle besegra Finland. Sverige beslöt sig för att ge Finland ekonomisk hjälp och vapen samt tillåta värvning av frivilliga. Finland fick ett lån på 230 miljoner kronor, vilket motsvarade över hälften av Finlands årliga budget år 1938. I Sverige uppstod en folkrörelse som samlade in pengar, mat och kläder som skickades till Finland. Överallt såg man affischer med texter: "Ett folk är i fara, du kan hjälpa." En halv miljon svenskar skänkte en del av sin lön till Finlandshjälpen, och det sägs att var tredje svensk kvinna stickade sockor till Finland. Det har också sagts att som nation har Sverige aldrig stått så enad. Den svenska regeringen tillät inte svenska arméförband att resa till Finland, men en frivillig kår tilläts resa. Frivilliga lockades till svenska frivilligkåren med parollen "Finlands sak är vår". Över 10 000 män anmälde sig till svenska frivilligkåren, men endast 8 000 av dem hann komma till Finland innan vinterkriget tog slut. 33 av dem stupade och ett 50-tal sårades. Inför krigsutbrottet var Finland illa rustat och det rådde brist på all sorts krigsmaterial. Trots att Sverige kände sig hotat av Tyskland sände det en stor del av sin vapenarsenal till grannlandet. Bland annat 25 flygplan, 144 artilleripjäser, 100 luftvärnskanoner, över 135 000 gevär och 50 miljoner gevärspatroner. Vapenhjälpen kom i rätt tid för att den finska armén skulle kunna beväpna sina nya reservister. En viktig insats gjorde den frivilliga svenska flygflottiljen F-19 som placerades vid Kemi. Flygflottiljen bestod av 12 jaktplan, 4 bombplan och 4 transportplan. De svenska jaktplanen angrep sovjetisk bombflyg medan bombplanen attackerade ryska truppstyrkor på marken. Frivilliga svenskar skötte också en del av luftvärnet i Åbo och en artilleriskola i Uleåborg. Organisationen Finlands sjukvård och Sveriges Röda Kors skickade 129 läkare och 183 sjuksköterskor och 2 ambulanser till det krigsdrabbade Finland. En betydande svensk organisation var Centrala Finlandshjälpen som organiserade omhändertagandet av de tusentals finska krigsbarn som skickades till Sverige. De flesta barnen var mellan 1 och 14 år gamla. Omkring vart tionde barn blev kvar i Sverige. Senare har man kommit fram till att det inte var så bra att skilja barnen från deras föräldrar. Men det visste man inte då. Ett
Efter freden samlades det in stora summor i Sverige för att hjälpa människorna som hade förlorat sina hem i kriget. För pengarna byggdes i Sverige 2000 prefabricerade trähus som skickades till Finland. Vid fortsättningskriget 1941-1944, när Finland stred på samma sida som Nazityskland mot Sovjetunionen, var svenskarna inte lika ivriga att hjälpa. Sverige tog åter emot finska krigsbarn. Nu skickades närmare 60 000 finska barn till Sverige. Många finska föräldrar ville inte ha sina barn tillbaka efter kriget. Men den finska barnförflyttningskommittén hade förbundit sig att ta hem alla krigsbarn, vare sig de ville eller inte. Trots det stannade 7 500 av krigsbarnen i Sverige. Idag betraktas barnförflyttningarna som ett politiskt misstag. För flera av barnen som tillbringade krigsåren i Sverige blev erfarenheten trots allt positiv. Många upplevde Sverige som sitt andra hemland och flera livslånga vänskapsband skapades mellan grannländerna.